Vi är jätteimponerade av dina meriter och du har gjort en väldigt bra intervju. Så vi skulle vilja säga välkommen till oss. Vad roligt. Bara en liten grej. Vi skulle vilja se ett arbetsprov från dig. Ja, okej. Det ska inte ta någon tid alls, utan en faktatext som visar prov på vad du kan. Går det bra om jag delar med mig någonting jag skrivit tidigare? Ja, eller nej. Utan vi vill att du skriver någonting som vi bestämmer. Okej. Bara 2-3 sidor sådär. Och sen så skulle vi gärna vilja att du gjorde en video också. Både stående och liggande format. Ja, och sen skulle vi jättegärna vilja se en kampanjidé från dig också. Alltså inte riktigt, utan en skiss på det då. En 3 veckors kampanj med uttag för våra sociala mediekanaler och för print då och reklamtavlor. Med budskap och bilder. Ja, självklart, du behöver inte göra allting så att det är färdigt, utan en skiss bara såklart. Ja, men sen var det också jättekul om du kunde göra en skiss på en landningssida för kampanjen också. En SEO-anpassad, alltså ingen press, men du kan väl skriva förslag på det helt enkelt. Du får till imorgon kväll på dig. HR mejlar dig instruktionerna, så ser fram emot att se din presentation.